Allihopa, Joel här som sitter vid frukostbordet. Och idag är det andra advent. Så jag har tänt mitt andra adventsljus här. Så här har vi adventsljuset. Wow. Så här lyser mitt andra adventsljus idag. Så här ser det ut. Ja. Så här ser det ut. Ja. Nu lyser två mina ljus här. Ja. Så glad andra advent önskar jag er alla. Hej då!